Du, din väska där, vad har du i den då? Den har jag... Du ger mig väskan. Jag hade ju den jättelänge på den axeln, så nu tänkte jag att... Ja, nu men om du gör den till mig nu, så... Vi vill ta och titta på den, så det. Det vill ni. Ni vill titta på min väska. Ja, det är din väska, eller hur? Den är... Har du packat mitt... den själv? Ja. Jag har packat den själv ofta. Hoppsan, ja. Det är det första man säger när man tittar ner i en sån här väska. Det var en väldig massa... Om man jobbar med... Du får ju förmoda att det är knark tull. Då. Ja. Kokain faktiskt. Det är massa kokain. Massa kokain, som jag har i min väska. Ja. Det har jag i min väska. Och det var ju inte bra, hörde du. Nej, det var riktigt, riktigt dåligt. Ja.